Harry Martinsons klassiska rymdepå Saniara har många gånger satts upp som teater, ballett och opera, bland annat på Malmö Opera 2017, men den har aldrig tidigare filmatiserats. Ett stort projekt att ta sig an, ett klassiskt verk som dessutom är skriven på vers. Men med en rejäl omarbetning från vers till dialog är Hugo Liljas och Pella Kågermans filmatisering riktigt lyckad. Efter en katastrof på jorden, som satt både fysiska och psykiska men hos folket, måste människorna flytta till Mars. Saniara är ett av skeppen som ska ta dem dit och vara passagerarnas hem under 3 veckor. Ombord finns 21 restauranger, spa, inomhuspool, champagnebar, bowlinghallar, diskon, butiker, allt som resenärerna kan tänkas behöva. Men något går fel. Fartyget hamnar ur kurs och går inte längre att styra. Bara om de kommer tillräckligt nära en himlakropp kan de använda dess dragningskraft för att svänga runt och hamna rätt igen. Saniara är gjord på relativt liten budget, och är delvis inspelad på en finlandsfärja. Den som någonsin varit ombord på en vet hur klaustrofobiskt det kan kännas, särskilt under däck där man sover i fönsterlösa kojer. En välvald och förvånansvärt snygg miljö. Alla rymdscener är också välgjorda, nästan poetiska. Det stora skeppet, som glänsande svart och ödesmättad glider fram i det eviga mörkret som bara stundtals lyses upp av nebulosors sken. Skådespeleriet blir stundom teatralt men jag köper det, det är trots allt ett epos som gestaltas. Med kapitelindelningar med tidsangivelse förstärks den alltmer krypande klaustrofobiska känslan. Ett skepp på drift i evigheten, som en liten glasbubbla i ett riksglas som inte synligt rör på sig. Hur hanterar man det? Allt fler ombord på Saniara söker sig till Miman, uppfinningen som tar en tillbaka till ens bästa minnen på jorden. Mima Robben, spelad av Emil Jonasson, har ansvar för Miman, och det är huvudsakligen henne vi får följa. Hon möter människor med panikattacker, som inte står ut med den eviga tillvaron på skeppet. Inlåsta, desperata, utan någon till synes framtid. Men hon möter också de som inte ger upp och de som försöker göra det bästa av tillvaron, de som arrangerar mingel och skaffar barn. Kaptenen Chefan försöker med nödlögner hålla folket vid gott mod. Passagerarna slits mellan hopp och förtvivlan men givetvis tar snart det sistnämnda över. Det är riktigt otäckt att se, även hos tittaren ökar paniken. För dystopin Saniara passar bra i tiden. Vi kan inte längre blunda för klimatförändringarna. Klimatångesten växer sig större och flera projekt pratar om att snart sätta människan på Mars.
efter att ha sett den göra känns det skönt att vi faktiskt är kvar på jorden, men frågan är hur länge till? Filmen är ett avskräckande exempel och en vacker, poetisk och otäck uppmaning om att vi måste ta hand om det vi har.